Lars Lindborg, rulldoktorn, sitter här med Daiwa Leksa. Och ju fiskar man hel del nu. Och jag har läst tidningar, jag har hört folk prata om just Daiwa Leksa. Den är en så bra rulle. Och den får bäst i test. Och tänkte jag, vad beror det på? Ja. Jag måste öppna och kika lite grann. Kanske finns några hemligheter här. Det finns det. Och som en rulldoktor har ju jag förberett det. Och det första jag menar så, det är en grymt stor drev med en stor bromsskiva i. Kan ju jämföra bromsskivorna från ett annat märke. Det är hela halvan. Och då blir jag ju nyfiken på vad bromsstyrkan blir på en sån här. Jag har läst någonstans att det ska ta 9 kilo. Jag provdrar och jag får upp den i 13,2. Så det är grymt bra. Backspärren, är det andra ämnet så, är också stor, överdimensionerad för det tyngre fisket. Grymt bra. För just man ska rycka, man ska slita jörkar, laxfiske, botten. Så står den här backspärren pall. Betyg invändigt får den här 5R av 5R. Absolut det bästa jag sett faktiskt. Utsidan då. 297 gram, 7 kullager, magnetbroms, aluminiumspole, bockat handtag för att den ska komma längre in mot spö, bättre balans. Så det här ska jag absolut rekommendera till er som letar efter en rulle till tyngre fiske, jerk, laxfiske, ja. Daiwa Leksa 300. Skitfiske på er.